står vi tillsammans med Peter och vi är på Väckefjärden här. Kan du berätta lite om golfklubben? Jag fick en möjlighet att investera i det här området kanske för 25 år sedan och det var så otroligt mycket folk på andra golfbanor på Puttum, så då tyckte jag att det passade jättebra att få bygga en så närmare stan. Så. Och då fick vi så mycket klass som möjligt, dubbelbevattning på fairways och se till att det blir ordning och reda. Första åren var lite tufft, men nu för tiden så är banan helt suverän tycker jag i alla fall. Hela anläggningen är superbra, så vi är jättenöjda. Men vad är det för typ av karaktär på banan? Jag vet inte, de fem första är lite upp mot på skrå här på berget och sen är det som att links som sista från hål 6 och framåt. Och bra hjälp när vi byggde banan, så ändå mitt krav var att det ska vara nära från green till tee liksom, så att man inte ska behöva gå så långt och sen så att det ska vara bra klass. Det är väl den typ de stora dragarna. Din egen golf då, vad säger vi om den? Jag har ju varit bättre, det måste jag säga. Jag var väl ner på sådana här 5 någonting i någon handicap ett antal år sådär, men då spelar man ju hela sommaren och tänkte så nu är det lite familj och allt det där som tar lite tid och det jag hoppas nu kidsen blir äldre att också de får spela lite så man kan komma ut med dem så småningom och få bli lite bättre igen då. Men du har ju precis köpt klubbor, vad kan vi säga om dem? Ja, nej men jag har väl investerat ett antal set. Jag bor ju inte i Sverige heller så jag behövde ett set på vardera ställen. Då brukar jag alltid köpa av Christian här i shoppen såklart, i och med att han känner mig och känner min golf och vet vad jag tänkte säga vad jag behöver. Jag tror utan han skulle vara ännu sämre. Det har varit ett nytt set i år då, och lite lättare klubbor än de jag har nere i Schweiz. Så jag tycker att det passar bättre för mig. Ja, då står jag här tillsammans med Taylor på Väckefjärdens golfshop. Kan du berätta lite om shoppen? Ja, i vårt samarbete med PQ då, så har vi ett brett sortiment och mycket produkter till rätt pris. Vi är ett familjeägt företag och vi är allt för att förbättra golf. Ja, hur väl känner Christian din sving? Ja, men jätteväl skulle jag säga. Vi växte upp där på Puttum tillsammans. Jag började ganska sent, men hans familj hörde ju alltid på att spela. De var ju alltid där på Puttum. Så det är väl kanske sen 16-17. Och sen höll vi kontakt med sommaren. Han gick ju golfgymnasiet i Florida. Så han var ju alltid kolla på våra matcher med Colorado borta mot Tampa. Så då träffades vi någon gång där på vintern också. Sen hade vi turen att få hitta han till Väckefjärden och bli pro här då. Så jag skulle säga att han känner mig i allt liksom. Vi bara komma in så vet han vilka kläder jag ska ha, vilken klubba, vilken handske, vilka bollar. Så det är ganska skönt att man har en som känner sig. Så man, speciellt jag som är lite ostrukturerad emellanåt, kommer in 5 minuter innan jag ska ut och liksom det är bra. Då har man lagt upp allting, jag vet att du är sen här och grejerna. Så det, för mig är det bra, jag tror att det också är superbra för alla medlemmar att man har en pro som man känner och litar på. Och som kan en, så nej, det var det super för oss att ha Christian så här länge. Sen är ju shoppen, tycker jag, klass på shoppen liksom. Det är väl pro quality, man kommer in där man vet att det är bra grejer. Det har funkat jättebra med både leverantörer och med Christian, så helt super.